Hej, hallå allesammans, säger Johan. Och David. Erik. Och Jakob. Och i detta avsnittet ska vi, som jag lovade i slutet av förra, börja jobba på... ursäkta. Börja jobba på hur du kan crafta saker som kräver smältning eller så. Så i förberedelse för detta har jag... lagt om denna energy linen så att den går under. Och jag antar att vi kommer behöva saker för alla dessa maskinerna. Så det är lika bra att jag gör 4 utav varje. Så vi kommer behöva import buses. Vi kommer behöva interfaces. Så basic processors. Yay. Snart kommer vi kunna autocrafta de här. Jag kan knappt bärga mig. Det är ett väldigt konstigt ord. Konstigt ord. Ifall man tänker på det för mycket. Händringen klickar begin. Gör den det? Du klickar kanske inte för många gånger för det kan ta tag. Jag är inte riktigt säker på vad som händer. Klickar man många gånger så... David, ifall du vill veta vad som pågår så kolla i den här övre skärmen. Nej, men det hände inget där heller. Vänta. Du ser, den saknar ju coalballs. Mm, tack. Vad heter de? Nej, jag fick dem. Det var bara lagga bara. Mm. Så, hur avbryter man då? Va? Du ska shift vänsterklicka på det i den här crafting monitorn. Händer inget. Nej, jag vet. Det är lite skumt. Okej, och så kommer jag behöva mer redstone. Kommer behöva lite sånt. Jag kommer behöva... sånt här och till sist iron. Så. Och skaffa lite conversion matrix. Matrixes. Och med det ska vi göra interfaces. Så. Jag kommer behöva 8 stycken interfaces. Så jag tänker ta ut detta. För jag känner mig själv så jag kommer säkert crafta upp alla. Så, och så kommer jag behöva kablar. I samma mängd. Glass. Så här nere. Och iron. Man behöver alltid lite iron. Vilket recept man än kollar upp. Så. 8 stycken interfaces. Sen kommer vi behöva import buses. Vissa utav dem. Så. Det är bara till att göra pistons. 4 styckna till sticky pistons. Sådana, och så. Och så borde jag kunna... Nice, okej. Så, jag kommer behöva lite kabel för att kunna dra upp det här hit. För på alla dessa sidorna vill jag att de ska outputta. Right? Mm. Så kan jag... Vad vore en bra plats att dra detta? Eller ska jag bara dra det? Dra det i golvet. Golvet. Fast det blir typ tak här. För annars kommer vi kunna... Vi vill ju inte gå på det. Antar jag. Nej.
Så över hit där den här kabeln kommer och så är de ihopkopplade. Yay. Okej. Okay. Så vad som helst som nu går in eller som är oh. Åh nej. Det funkar. Så ifall jag sätter yes, okej. Okay. Den drar inte ut därifrån. Bra att veta. Då behöver inte den här hoppern längre. Nu kommer roliga saker. För nu och jag borde antagligen vänta på att David är tillbaka. Jag är här. Okej, okay. Det lät som du stack iväg. Och så stod det helt still. Så jag tänkte gå igenom hur man nu gör till exempel coal till coal dust. Så, vad du behöver är en bit coal och en bit coal dust. Sen vad man gör i pattern encodern, ifall du till exempel sätter Johan, in en... suger ditt system just nu. Va? Ditt system suger. Vadå? Jag måste dra. Vadå suger? Okej. Okay. Det tar mina bitar. Ja, ja, men de går in i system. Och David, vi kommer behöva fler solpaneler. All denna crafting och sånt. Det vi kommer behöva... Va? Ser du hur fort det drainar? Hämta lite. Ja, hämta. Hämta ingen ultimate. Det skulle spränga ledningen. Så, i en pattern encoder, ifall jag sätter in en bit kol så kommer det ju, det blir ju inget recept. Men, ifall jag lägger in så att jag tvingar den till att det, jag säger att en kol, det ska bli en coal dust. Och encodar det. Så att craft one coal dust with one coal. Då kan man få lite roliga resultat. För, hur går det? Okej, okay, nice. Så, jag behöver gå upp ännu en våning. Ifall jag går hit och ifall jag sätter upp ett interface här. Okej, okay, och så måste jag koppla upp detta. Då, ni kommer ihåg interfacet. Du lägger in, säg att jag vill ha iron. Och så kommer det iron. Iron kommer... Så, kommer det lite iron. Okej. Okay. Men, ifall jag lägger in den här. Så att den craftar en coal dust with one coal. David, försök. Nu borde man kunna crafta coal dust. Mm. Jag ska testa crafta en bit. Så gör du ingenting. Så ska vi se ifall det går. Yeah, it's not doing much. Testa igen, vänta, testa igen. Så det kanske gick så vänta, bra. Vänta. Vi ser. What? Den sa att den gjorde det. Okej, okay, jag testar crafta 8. Vänta. Ja. Ja, jo, det funkar. För nu skickar den kol in i denna som macerator till coal dust, vilket skickas in i systemet. Så allt du gör är att du säger att ifall du skickar kol hit till denna så att denna skickar det till ett närliggande inventory så ska du på något sätt få tillbaka en coal dust. Sen hur den gör det, det spelar ingen roll. Ifall det går ner en kista som sätter igång någon slags Rube Goldberg-maskin, det spelar ingen roll. Men så länge det kommer in en coal dust igen kommer systemet att vara nöjt. Så... Vi kan ha upp till, vad är det, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olika macerating-recept. Och jag tänker också ge dig möjligheten för alla dessa. Så det finns för varje maskin, David.
Så du vill att coal... Du vill få coal balls, eller hur? Att kompressas. Wow, Johan. Enchanted sun uranium är jättegiftigt. David, kan du ge mig en sån coal ball? Du kan crafta. Vi har ingen. Du hade ju 48 på dig. Ja, men Johan, tänkte... vill du veta? De är nu. Oh, shit. De är här! Var är de? Ah. Okej. Faktiskt hur får man så att... Jag kommer behöva två. Den där pattern-grejen så att den är en coolast. Vad sa du? Hur får man så att... Du den tvingar den till ett recept. Ja, gör man det i pattern? Ja, det gör du. Du bara säger att du vill ha det som output. Du kan klicka där. Så i en compressor. Vänta, kan jag... Men det är så jobbigt var det inte så många recept än under en Ultimate Hybrid. Okej, det är compressed coal balls jag får. Right. Då är det bara det att jag sätter in en coal ball. Och säger att jag ska få ut från det en compressed coal ball. Så enkelt. Assembler pattern. Ready to go. Och så är det bara att lägga in det. Så David, nu kan du beställa compressed coal balls. Och någonting jag faktiskt tänker sätta upp ett crafting recept för är såna här blank patterns. För det känns som att vi kommer behöva det. Jag har gjort ett fullt med hybrid. Har du gjort ett recept till det? Nej, men jag ska... Vänta, tre sådana och... Vad var det med jag behövde? Jag behövde en quartz crystal, såklart. Okej, quartz... Ja, just det, jag hade inte behövt. Oj. Bort... Vänta, det var fel. Det är så det ligger och... Så. Okej. Okay. Bam. Rolling maskinen. Rolling machine. Okej. Okay. Den får du nog ta hit i så fall. Mm. Sätt den bredvid kompressorn. Eller sätt den där vid crafting table. Ja, okej. Okay. Så vi kan egentligen crafta vad vi än vill nu. Och det är awesome. Det är så mycket saker man hatar. Som till, oh vänta, processors. De måste jag. ME basic processor. Just det, de kommer bli svåra. Så de kommer vi nog inte att kunna göra. Varför inte? Än. Jo. De kräver att du använder en quartz cutting knife. Men kan man inte bara ha det? Det räcker med att du har ett sånt, en sån i systemet. Va? Det räcker med att ni har sån i systemet. Ja, fast den tar damage. Men det funkar fortfarande, tror jag. Nej, jag tror inte det. Det gör den alla andra mods i alla fall. Eller gjorde jag den? Det funkar, för den har annat damage value. Så jag tror inte den kommer... Jo, jag tror det funkar. Okej, okay, då testar vi. Silikon. Har vi såklart ingen kvar. Får jag sätta upp... Ska jag sätta upp smältning recipe för det? Annars är det ganska lätt att få många utav sådana fulla. You know what I mean? Mm. Duplicata dem. Ja, ja. Ja, det var det. Erik, har ni Ultimate Solar Helmets? Nej, vi skulle göra någon typ idag eller så, fast vi... Planerar ni sånt?
Ja. Nice. Skolan. Nice. För typ lektionerna när vi har genomgång, jag bara, det blir ju allt mot. Så, jag kommer behöva en bit guld och redstone och min quartz cutting knife. Så ifall jag har fattat detta rätt så ska jag bara kunna göra så här alltså. Så, och så min quartz. Ser man på det funkar? Awesome! Så ifall jag bara lägger in båda de två. Det här och det här. Och lägger in det här. Så borde jag kunna beställa processor. Så ge mig. Nej förresten. Det var fel knapp. Så. Ge mig 32 stickna. Se hur det går. Surprisingly well. Wow. It works. Men Erik, la ni in allt för advanced solar panels? Mhm. Ja, det kanske man också behöver göra, ja. Mm. Och vanliga solar panels. Ja, då börjar det bli lite jobbigt. Ja, vi har inte med all sån här typ advanced alloy och sånt än. Och vi tog ändå upp nästan 3 rader. Alltså David, vi kommer behöva så många fler ugnar och sånt för olika saker. Så det är en här jag kommer behöva. En sån vill jag ha. Men med en hur, sån. Aha, sen lägger du det craftpacket där i, eller den? Ja, du förstår. Så vi har bara 9 per maskin. Så jag kan göra så, och nu. Såna här, ifall jag skulle vilja crafta 31 stycken såna. Så borde det gå. Underbart! Och så här kommer vi kommer nog hålla på att lägga in en del recept. Och antagligen kanske, jag vet inte, här uppe vid vår crafting multiblock kanske någonstans. Sätta upp lite fler ugnar och sånt. Men det är mest bara crafting och sånt. Så vi kommer nog göra det off camera. Och skaffa lite mer crafting recept helt enkelt. Så vi ses istället i nästa avsnitt. Tack och adjö. Abba. Någon annan säga hello. Hejdå. Hejdå. Hejdå.